Bank, bank. Vem där? Det är mig, dörren. Varför blir jag egentligen alltid översatt? Jag är faktiskt väldigt viktig. I motsättning till vissa andra. Jag knyter hela huset samman. Au! Nej, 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 var försiktig. Au, au, au. Åh, nej. Du lägger kanske inte märke till mig. Men det går fint. Ups.